Då är vi tillbaka med en prova öl med mig, Robert och du, Peter. Yes. Och nu tänkte vi att vi skulle förkova oss och prata lite om att vad är öl egentligen? Ja, vad består den av, vilka ingredienser är och vad, hur mycket kan man klassificera in dem? Då kan vi börja med egentligen med vad öl består av. Man kan säga att det är fyra huvudingredienser. Det är malt, humle, jäst och vatten. Och om vi tar malten då, den är ju det som ger oftast färgen på ölet. Som man kan se här, ser det liksom lite olika färg på de här två ölen. Och det är ofta för att man har en lite mörkare malt och är med mörkare färg. Just den sista ölen då, det finns ju ingen röd malt som ger den här färgen, utan det här är gjort av hallon då, som är tillsatt som ger den här röda färgen. Men det är inte bara det att det ger färgen, utan det, nej, det är alltså, mycket också. Det är socker som gästen ska kunna jäsa och sen och... Folk hade förmodligen tyckt att öl var lika roligt om den inte hade gett socker. Nej, precis. Och malt är ju då mältat sädeslag och oftast är det korn som är... Man måste ha korn. Man kan även lägga jävla saker med korn i huvudsädeslaget. Det var en. Mm. Sen har du ju vattnet då, och det är ju helt enkelt... det som gör att det blir vätska istället för bröd. Det är en stor skillnad på öl och att göra öl och göra bröd, förutom att man har så mycket mer vatten och det gör att det blir flytande. Så största delen av innehållet är ju vatten. Och det är en väldigt viktig beståndsdel också, beroende på hur vatten det är. Det är olika salter i olika delar av världen var vatten nu finns. Så bra vatten ger ju bra öl. Liksom. Det är därför man har brukt vissa stilar i vissa länder. Exakt. Till exempel tjeckisk pilsner. Ja. Men idag så kan man designa om vattnet som man själv vill, så man kan efterlikna olika. Sen har vi då humlen. Mm. Som då egentligen är det som man brukar säga att en öl måste innehålla humle för att kallas öl. Det är inte riktigt sant, men det är ändå väldigt vanligt i alla ölstilar. Och det är beska och en lite så här aromatisk krydda. Och det har man ju då helt enkelt för att det är väldigt lätt att odla, det ger bra smak, det är beska som sagt som är väldigt typiskt för öl. Och det ökar hållbarheten också. Mm. Och sist är då jästen. Just det. Det absolut viktigaste. Det som ger många, många fler smaker än man tror. Det är mycket så här fruktighet. Det är också det som kan ge lite så här fel smak ifall det börjar jäsa för varmt när det inte ska det. Och det är också det som skiljer en lageröl från en ale. Precis. Så man jäser varmt i kant och så är det som en munker. Och vi pratade lite här, därför här har vi faktiskt framför oss en ale. En ale här, först nu. Och så har vi en lager. Ja. Och här har vi... Det är inte en suröl egentligen, det är en syrlig öl. Ja, en syrlig öl. Och det här är gjort då med laktobakterier som har tillsatt det för att få en särskilt syrlig touch. Lite som vin liksom. Ja. Så får man syrlig däremot. Men det finns också spontan jästöl, det är också suröl. Men då jäser man utan jäst, utan man jäser av bakterier som finns naturligt i luften. Och det här är inte riktigt så, men det smakar ju ganska lite. Men det är de tre kategorierna som man säger, som sen man pratar om. Sen finns det underkategorier och grejer, och det går vi inte in på nu. Nej, det är så mycket tid har vi inte. Nej. Mm. Ska vi provsmaka? Ska vi dofta lite bara? Vi kan dofta. Titta efter smaken. Ja. Det här var som sagt var en ale, och då blir det ju genast oftast kanske lite mer fruktig. Det blir lite fruktigare, man får lite mera, man får inte som så här typiska smaker av till exempel malten. Man får mycket så här jästkaraktär, man får mycket fruktighet, kanske lite så här, vi kan prata om fenoler inom hembryggarspråk, och då menar man att man får lite så här, kanske får lite så här, svårt att säga, bra med rötighet kanske, lite kryddighet. Och anledningen till det är ju att den också då har jäst lite varmare. Ja, över 15 grader. Över 15 grader. Och så om vi går vidare till nästa öl här som är rövet i Soskans god lager, som är fantastiskt bra lager, så har ju den jäst lite svalare. Ja, det är ju Sveriges mest sålda hantverksöl. Den är svalare, den är jäst nog på 10-11. Och den är lite mer brödigare. Den får mycket mer brödigare. Ja, det är inte den fruktiga ästan. Det sötare och... Och där är ju glaset väldigt viktigt. Det är väldigt viktigt att ha lagerrör, så är väldigt viktigt att ha höga glas så man får en bra kolsyra. Man vill ha den här spritsiga kolsyran. Precis. Medan i en A så kanske man vill ha lite mer bredare så kolsyran liksom försvinner mer. Så att man får mer mjukare känsla.
Men det, man känner att det, har, det är väldigt så här, lättdrucken och kan säkert tilltala väldigt många. Det är god, absolut. En god lager är det. Ja, en god lager är det. Och i tredje glas har vi den spontan-ish jäsa. Spontan-ish jäsa. Vi kallade det idag. Som är men, från ett bryggeri i Umeå. Ja, This is How heter de. Också bra att ha kupat här för man vill ju ha mycket. Det är ju som gjort på en halvdagen tillsatt som en smaksättning. Just så det är viktigt att få den här syrliga, liksom lite hallontonerna komma fram då, den var större, för frigörs aromen här. Färgen är otroligt vacker. Färgen är väldigt vacker och det är ju... Doktar ju man får en sån lite färg på skum. Och väldigt tydlig syrlighet, om man tänker sig det mest syrliga godiset. Det sätter sig väldigt, väldigt bra med baken. Men väldigt gott. Läskan. Ja. Men väldigt läskan är det ju. Mm. Men många kan ju tycka att det blir för mycket, men... Så jag brukar säga att det smakar lite grann som sur hallonsaft. Precis. Det håller med fullt där. Så för du har ofta inte nästan ingen humle alls i sån här. Nej. För då kan man ju på nördiga nivå, men humle kan förstöra de här surbakterierna. Precis. Så det blir surt. Om man, ja. Toppen, då vet vi alla vad öl är nu helt enkelt. Ja. Så ja, då säger vi skål.